Maria Wetterstrand, kan du förklara hur blir kommunalarnas vård bättre med ert förslag? Det som vi framförallt säger här är att vi ska stoppa en utveckling som vi ser som väldigt riskfylld inom svensk sjukvård, där vi ser att man då öppnat upp med flera lagändringar för att den som har en privat försäkring ska kunna köpa sig förbi köer eller kunna köpa sig en bättre vård. Det vill inte vi se inom den offentligt finansierade vården, utan där ska man vara säker på att man kommer till sin vårdcentral eller till sitt akutsjukhus eller någon annanstans inom den offentliga vården. Ska man vara säker på att det är behoven som styr och att jag erbjuds samma tjänster oavsett vilken plånbok jag har eller vilket försäkringsbolag jag har. Ni föreslår också i er rapport här att specialistutbildning för sjuksköterskor och undersköterskor. Vad är det för utbildning ni tänker på då? Ja, att man ska kunna specialisera sig, och vi har tagit upp det i samband med geriatrik till exempel, att det ska kunna finnas bättre möjligheter att specialistutbilda sig när det gäller just vården om äldre. Vi har tagit upp det på en del andra områden också. Är ni också då beredda att avsätta pengar till högre löner för de som specialistutbildar sig? När det gäller lönerna så har inte vi satt någon särskild pott i vår gemensamma budget för det. Men det är ju helt rimligt att den som specialistutbildar sig också sen kräver högre lön. Det ska ju vara en sån naturligtvis skillnad också i lönerna. Lars Ohly har här i Almedalen utropat Vänsterpartiet som Sveriges enda välfärdsparti. Vad tänker du om det? Ja, då är väl vi då Sveriges enda välfärdssamarbete, det rödgröna. Kan du det fackliga löftet? Det fackliga löftet? Att aldrig någonsin ta ett jobb till lägre lön eller arbetsvillkor än vad man har kommit överens om ska gälla i kollektivavtalen. Vad tycker du om det löftet? Jag tycker att det låter rimligt för min egen del. Miljöpartiet är det enda utav de tre partierna hos de rödgröna som fortfarande tycker att man ska behålla undantaget för två personer när det gäller uppsägning i småföretagen. Hur tror du att det påverkar möjligheten att upprätthålla det fackliga löftet? Jag tror inte att det har särskilt stor påverkan på det. Den enda skillnaden här är ju då att man får undanta de två senaste anställda personerna i företag med färre än 10 anställda och göra det då utan att förhandla med facket, vilket man annars måste göra i alla andra sammanhang. Vi har inte gjort den bedömningen att det påverkar den frågan. Vilken fråga skulle du vilja lyfta fram som den viktigaste för kommunalarna så att de ska välja just Miljöpartiet i höstens val? Ja, jag tycker ju att kommunalarna också ska rösta för att vi får en stark och kraftfull miljöpolitik som sätter Sverige framkant och där vi tar ansvar för våran del när det gäller att rädda jordens klimat till exempel. Det tycker jag är en väldigt viktig fråga för kommunalare likväl som för alla andra. Och när det gäller just det här frågorna som rör fackliga så skulle jag säga att de förstärkningar vi rödgröna vill göra i A-kassan är av väldigt stor betydelse för många som jobbar inom kommunal. Okej, tack så mycket.